får vi många långa anfall, men i tredje så känns det som att vi verkar sätta vårt spel med pucken utan och det som egentligen leder till att vi klarar av vinna matchen är att vi är väldigt starka på vägen mot. Vad kan du se direkt, vad det kan bero på att det ser ut som det gör då i tredje perioden? Ja, men det går ju vågor, men dels så vill ju spelarna visa sig på sin bästa sida och göra bra saker. I vissa fall tycker jag att vi saknar lite pålan mod och smartness. Och det är väl bästa i spelet utan puck och även en delar vi vill göra mer puck. Så det blir lite individuellt här och där. Det blir lite för många enkla misstag som gör att vi tänkt på tio och fem. Vi lyckas överleva det och det enda styrkar tycker vi vill jobba fram här. Att överleva de här tuffa perioderna och vara bra på att enkla. Sam, är det någon spelare som du vill ta upp som har överraskat positivt som du tycker var i, som du tycker var bra idag? Ja, jag hörde vad ni sa. Jag håller också med. Jag tycker denna roll är väldigt bra. Jag tycker tycker enheten med Wallmark, Olofsson och även Pettersson också visat väldigt stor kvalitet. Sen är det, jag får bara lov att säga så här, först liksom dagarna med ett nytt gäng i första matchen som så otroligt mycket intryck att sortera in. Så det, man tittar mer på lagstruktur så får man sätta sig med videon efter och titta lite mer ibland. Ja, jag förstår verkligen det. Vi pratade en del om Carl Andersson inför matchen, just att han är med i de här sammanhangen nu på Eurohockey Tour-nivå och får spela med tannarna i det backparet. Vad säger du ändå efter matchen om honom? Jo, men helt okej. Det handlar lite oflyt där för deras första målframmar. Utökande rör sig bra och verkligen man ser att han är på pucken så är han snabb på att sätta av och försöka vara väldigt kreativ så att våra uppskattar att spela med honom. Tack så mycket för det och grattis till segern då mot Schweiz igen.